Hålen uppborrade 6 år istället för 3 år. Så den biten där får jag lösa. Jag har inte tyvärr rör så jag kan lösa det just nu. Men jag kan ju asa ut den igen. Fylla på med olja där i botten. Och tända på. Se hur fan det beter sig. Det dröjde en stund att få upp värmen i det. Men när jag väl har fått upp värmen i det. Så är det väldigt rent. Nu är det ju all färg som ska brinna bort. Men lyssna noga. För det är det som är det intressanta. Det är att när den väl kom upp i temperatur så kunde jag stänga dörren där nere. Nu suger han luften själv. Nu får du det här. Men jag fattar inte var fan det läcker ifrån. Måste nu få upp den där koppar eller den här gjutjärnsgrejen och kolla så den inte sprucken eller något. Det är rätt bra värme i det. Jävlar i all färg ska brinna bort. Satan vad det osar skit. Men förbränningen ser rätt bra ut faktiskt. Det är jag rätt nöjd med. Men jävlar, trots den är ute, den strålar ju värme upp till benen. Men det är rätt gott att man får till luftflödet så det ljudet är där. Nu får han i sig luften. Vad han behöver. Det var rätt intressant att se om jag bara öppnar snabbt här, men det är så satans varmt allting nu. Om jag tar mina handskar. Bara lägger telefonen 2 sekunder. Du ser lågan ut där inne nu. Jävlar, det brinner rejält nu. Det är gott detta. Jag ska bara sätta igång den men jag orkar inte dra ut sladden nu. Nu skulle man har man den igång så kyler det lite grann där inne. För nu är det ju jävlar i det varmt som satan där inne. Vad händer om jag tar den ratt igång? Jag vet inte. Det tog mig ungefär 10 minuter. Och få upp värmen i det så att den börjar självsuga luften. Men ska vi se vad fan är piporna. Alarm för vad då? Det här är. Det är för kallt för dig med eller? Kanske batteriet. Ja. Allting fryser här ute. Det är fan ta mig. Jag pausar lite. Det är såklart 9 volts batteri och det har jag inte så jag kan ju inte. Men den tog jag på rätt bra där ute. Han ylar på en. Och jag gillar det att det är bara typ. Det skulle varit bättre att sett på dagen men jag tror jag ska jävla larma ihop han imorgon med. Bara för att se hur mycket det ryker. Alltså om det är bara lite unga typ rök eller det är massvis med blårök. För det, man ser skillnaden. Detta är blårök som färgen är. Det där uppe är ju inte blårök. Så jag vet inte. Jag hoppas på att förbränningen är som det ska. Men det återstår att se imorgon. Ny dag. Som ni såg i förra klippet så nu suger den ju luft jättebra själv. Och allting är som det ska. Det jag har problem med är att oljan som är där i. Den rinner över hit. Och det jag har upptäckt. Det är också väldigt fel nu egentligen att svetsa i gjutjärn än en gång med svarttråd och med kolsyra. Det är bara koka och bubbla och ha sig. Det vill liksom inte bli något vettigt av det. Men jag vill ju inte att oljan ska rinna över hit.
Så jag vet inte om ni ser det här. Det ligger liksom olja där. Och den vill jag inte ha, den där. Så kanske det blir någorlunda tätt. Jag vet inte. Annars får jag hitta en annan sån lösning på för att vira ihop någonting av plattjärn och alltså bara dra en ring som en. Jag har ju lite 6 mm. Tror jag. Nej, jag har 3 mm. Valsa den till en ring. Frågan är bara vad fan jag ska ha som bottendel. Men ja, något får jag hitta på. Och sen det jag upptäckt också som är intressant är att när man väl tänder brasan så vill den ju av sig själv snurra, om man säger medörs. Den får ju en svag rotation medörs, själva lågan ju. Och de här har jag ju borrat så att de går ju motörs. Så nu ska jag borra om dem med en storlek större. Jag tror jag tar 7 eller 8. Och borra dem på andra hållet. Så den hjälper till att snurra det ännu mer. Sin naturliga snorning, eller vad man ska säga. Sin naturliga riktning. Så får jag asa ut skitet igen och sen prova den igen och se vad som händer. Så nu är den ute, nu är det tänt igen. Nu är det större hål. Så jag har gjort så att de 2 nedre raderna, de är 7,5. Sen de övre raderna, de är 6. Fast jag har vänt dem på andra hållet. Nu ser man som det börjar ta tag i. Så ni ser ju, den roterar ju av sig själv medörs. Så det var ju rätt dumt att borra dem ju motörs. Så nu har jag borrat dem medörs. Så får vi se vad den vill göra. Nu börjar det koka i oljan. Så frågan är, när kan jag stänga här? Jag börjar komma med det ljudet nu alla redan. Så det går ju snabbare att få upp. Jag vet inte om det hörs, men inte riktigt än. Den går ju ut där uppe. Så nu har han börjat. Det är mest att man ska få upp värmen i skorstenen så att den stiger. Då drar den ju med sig luften sen underifrån. Får vi se vad som händer. Det är inte tillräckligt varmt än. För den dämpar sig så fort jag stänger. Ja, får ta lite tiden här. Men det tar ju ungefär 10 minuter, en kvart cirka för att få upp riktigt värme i det. Sen kan jag stänga luckan och då suger han själv ju sen från botten ju. Och ännu en tabbe. Det sjuka är fan att jag inte tänkte på det. För det hade fan funkat klockrent med det tunna röret där nere med tvångsmatning av luft. Men vet ni varför det inte gick? För den här motorn, det är 220 kopplat som 220. Men det är egentligen en 3-fasmotor. Du har ju en fas där, en fas där och en fas där. Sen är det jorden i chassit. Och kondingen agerar som den 3:e fasen ju. Men den var ju vänd på fel håll. Så nu flyttar jag de här. Den var där. Man säger där den röda är var den svarta. Och den svarta är var den röda. Så nu när jag trycker igång den. Det jävla om jag ställer mig i porten där. I hålet. I dörrhålet. Så blåser ju askan från cigaretten ut. Så pass mycket blåser den. Så. Och nu när jag tar väck. Nu när jag har det här röret öppet här under. Alltså det allt. Ni ser ju här så kliniskt rent det har blivit. Och det är för att allt skit som har legat här, sånt spån och det har liksom bara blåst undan allt det. Så pass mycket blåser det.
Så det hade nog fan räckt ju och blivit över. Men sån enkel grej som en farsvändning. Fan med. Ja. Det är som sagt, det kommer ju bli mycket bänglande med detta här till innan man får det liksom till att lira som man vill ju. Så det lär ni väl tröttna på om mata ut filmer om just det skitet ju. Men nu har ni sett i alla fall hur det ser ut. Jag tror den ska stå där. Jag sätter spirröret upp och sen typ i mitten där uppe viker jag ut den. Så sen får jag fixa som sagt en rörbit där till matningen. Och nu har jag ju försökt kört med det stora hålet. Och jag har även kastat in några V-bitar. Så det funkar ju med det om man nu vill. Man kan ju faktiskt lägga in några V-klamp. Sen har jag borrat några små, jag vet inte om ni ser de hålen där. På baksidan. Här med. Vilket jag tror det var helt jävla onödigt. Med tanke på hur pass mycket den matar luft. Men min tanke är ju att jag kommer att lägga det här röret. Jag lägger den bara upp. Så. Typ bara häfta fast den där. Så den matar in lite. Jag vet inte om ni ser det. Men att den matar in lite i alla fall. Typ. Så får vi se om det gör någon nytta eller inte. Som sagt, det blir mycket experimenterande med fram och tillbaks. Sen har jag ju kollat på googlat lite för att jag menar den hastigheten som den blåser in nu för helvete. Det ör ju damm runt här i garaget ju. Så det är ju lite väl overkill. Och det finns ju upp till 2000 watt. Denna här är på, hur mycket är den på? 655 watt. Så tanken är att köpa en sån här regulator. Hastighetsregulator för borrmaskin och allt vad det nu är. Och det finns ju sådana som är upp till 2000 watt. Så jag tänkte jag koppla på den så jag kan reglera hastigheten på den. Den behöver liksom inte flåsa så som den gör ju. Som sagt det blåser ju något helt idiotiskt ju. Så jag tror jag gör ett sista inklipp här sen när skorstenen är på plats ju. Nu har jag gjort en grej till. Och det är att jag tyckte det var lite väl riskigt att komma så nära väggen och som strålar så mycket värme. Så resterande plåtbitar har jag bara bockat i kanten där. Och svetsat upp den som en värmesköld. Så att den är inte direkt strålning mot vägg och det är lite avstånd till det. Och sen har jag provat nu fläkten igen. Alltså jag bara sätter till det lilla röret lösa. Blåser ju all aska. Rätt ut överallt. Det bara öjr aska runt. Så det blåser ju väldigt mycket. Så jag skulle aldrig borrat om hålen där. Fan. Det kommer ju blåsa rätt ut där. Det var ju dumt. Det var väldigt dumt. Ja. Jag ska kapa hålet. Och ansluta skorstenen utåt. Sen ska jag provstarta den här in. Här var det jävla rökfyllt. Ser ni påsen som fladdrar? Det är tvärs över på andra sidan garaget. Och här är rökfyllt för att nu har verkligen färgen brunnit av. Och de hålen jag har borrat där nere, de hade ju inte behövt. Jag har puggat hit det här lilla jävla sketna röret där. Så den matar ju nu, tvångsmatar luften. Som det var tänkt från första början. Om den hade varit kopplad på rätt håll. Och nu har jag stängt av oljematningen. Och här är varmt. Här är varmt jävlar i, alltså jag överdriver inte. Här är säkert 15 grader varmt. Jag pausar min mobil så ska jag kolla med temperaturmätaren. Enligt tempmätaren på mobilen så är det 14 grader där jag står just nu. Den biten ifrån. Och här är det, strålningsvärmen är ju enorm.
Och det blåser riktigt varmluft. Alltså man kan ju typ torka håret med det. Om man nu hade haft något hår. Så skorstenen är ju ut där. Så funkar gör det ju. Men jag måste bara stå ut med den här jävla förbannade osen. Så jag blir av med färgdoften. Skölden var ju helt klart en bra grej. Ni ser som värmen stiger ju mellan skölden och det flyger ju massa aska. Och här är ju varmt så in i helvete här bak. Tempmätaren har jag inte fått igång för jag har ingen 9 volts batteri. Men jag låter den brinna ut nu och öppna garageporten så det är allt det här jävla skitet blåser ut. Och det är ju satan vad det är rökigt här inne. Men vad ska jag säga? Ska vi kalla det för ett lyckat projekt? Ja, det tycker jag. Lite småbänglande med den är den nog säkert kvar. Och ta itu med svetsa igen de där småhålen i bunnen som inte ska vara där. Och en varvtalsregulator till fläkten. Sen tror jag nog fan att vi är nog hemma på det. Nu slocknade brasan där nästan. Och då ryger det så satan upp där. Så jag vet att fan. Den där matningen skulle man kanske ha kört på ett annat sätt. Men det börjar ryga så mycket så fort jag öppnar där. Har jag dörren stängd där så ryker det inte. Så det har ju någonting med undertrycket att göra i själva garaget. Men jävlar vilken god värme. Alltså det är helt sjukt vad det blåser varmt här. Det är jävligt skönt. Så nu drar vi. Lite tyst och skönt. Så nu fan tror jag att detta är bra. För så fort jag stänger av tvångsmatningen med luften där. Och slutar det ryka där. Nu slocknar ju brasan med. Så jo för fan. Jävlar vad det är varmt. Så det funkar nog bra. Det gör det. Så avslutat projekt. Med god värme i garaget. Är fint det. Yes mina vänner. Ni får ha det gott. Vi ses till nästa projekt. Och då är det fortsättning på Saaben såklart. Hej.